Ja, jag skulle se på mig själv som utavvänt, stort sett positiv, kan få damp någon gång och ja, det är säkert en del på laget som vill påstå att jag kanske är lite clown också, så ja, det är småträck. Är det clown alltså? Vad gör du för grejer då? Nej, Jonglerar och... jag vet inte, det är allt möjligt. Vi har ju olika situationer. En säsong då var jag skadad med korsband och då ja, klädde jag mig naken, tog på ett lejonhuvud, sån här, vad säger ni, maskot. Och gick ut på träningen och löpte runt där. Så det är ett exempel. Så du har inga problem att bjuda på dig själv då? Nej, och det blir säkert för mycket och för många.